Jag var faktiskt Modosupport när jag växte upp. Men sen kom jag in på hockey med Timrå och tillbringade hela gymnasiet. Och så två år av min första två år i min seniorkarriären där. Så Timrå är väl Timrå som är... Det är väl Timrå som är hemma för mig. Men sen är såklart Växjö också när vi kom dit och hade en jättebra andra halva säsongen förra året. Och det trivdes väldigt bra med laget och med tränare och med staden och allt. Så det är Timrå och Växjö som är lagen för mig, skulle jag säga. Ja, du hade ju som du sa en bra tid där med, jag tror att du snittade en poäng per match med 33 matcher grundserien och slutspelen sen du kom dit. Och så hjälpte du dem att få dit Elias också, så ja. Gjorde du dem en god tjänst inför den här säsongen. Kanske det bästa. Ja, eller hur? Hur ser du på hans säsong då och det som pågår hemma för honom? Ja, vad ska man säga som inte redan blivit sagt. Han har gjort en fruktansvärt bra säsong. Jag visste att han skulle vara en bra spelare i SHL redan i år liksom, men det, man vet ju aldrig hur det steget blir från. Det är alltid ett steg från allt när du ska gå upp en division liksom, hur man anpassar sig i hockeyn i SHL och sådär, men han är så pass stor talang så bra hockeyspelare som han är, så det har liksom inte det har inte varit något problem för han liksom, han har ju om något annat varit ännu bättre än vad han var förra året i Timrå liksom, ännu mer dominant liksom och utveckla saker i spel som jag inte har sett förut liksom, med hans direktskott som han har gjort ett x antal mål på i powerplay och liksom det, jag tror inte har sett han skjuta ett direkt slagskott innan liksom, i hans karriär och det, nu är han en av seriens bästa skyttar därifrån, så det är häftigt. Vad var det bäst? Ja, jag vet inte, det var roligt, alltså främst erfarenheten kanske var första training camp med Nashville och så där liksom, det var rätt roligt att få göra några matcher där och se hur det funkar så. Ja, jag får skala 1-5, men jag ska säga 2,5-3 någonstans. Finns lite förbättringsutrymme kvar då? Jo, det är klart det gör. Poängen är väl inte allt kanske. Jag är en offensiv spelare så har fått spela mycket powerplay och sådär, så har vi haft lite svackor rent mål- och assistmässigt, men sen är det väl det mesta som jag har förstått det som Nashville kollar på är väl mer hur farten i spel och hur man tar sig an närkamper, hur mycket närkamp man vinner och sådär så liksom, så poängen är väl ändå inte, det är inte allt liksom, inte här i alla fall. Är det kul hockey här då, om du jämför med hemma? Det är annorlunda i alla fall, det kan jag säga. Vissa matcher har varit riktigt tråkiga, man tycker att man bara åker och jagar pucken hela tiden, men det är väl något som man ska lära sig också. Det är mer grit and grind här liksom, man ska chippa in och chippa ut och liksom, ja, men som jag sa, vinna närkamper och bara åka lite mer brunkande kanske. Men det är rolig hockey här också. Det händer mycket under matchen liksom. Det är inte vissa matcher i SHL kan ju vara riktiga sumpiller också. Man tycker att man åker bara runt i limbo liksom. Det händer liksom inte så mycket. Det är kanske inte så många matcher här som det händer. Ser du på det här långsiktiga målet eller långsiktiga resan då, som du ändå gör på något vis som sjätte runda val i draften, för det är ändå inte många som tar sig till NHL. Nej. Som är draftade i sjätte runda. Nej, det är det som är min väg för att kunna ta sig till NHL. Den är ju helt klart annorlunda om man jämför med Elias då, som är bästa exemplet som vi brorsor. Det är väl ganska såklart att han kommer vara en togivande spelare i Vancouver nästa år, det är jag ganska säker på. Men som för mig, som du säger, sent draftval, jag var till och med draftad året efter, jag hade kunnat bli tingad. Så jag var ganska tan i kroppen länge liksom och sådär, så det har varit, för mig har det varit en längre resa. Jag hade självklart väl åkt över hit, men jag hade kunnat åkt över hit för 3 år sedan, hade jag gjort det. Men för alla så går inte det liksom, så för mig blir det kanske lite en liten längre väg liksom. Det finns andra yngre spelare som har gått högre i draften som är kanske
högre i hierarkin upp och sådär, så man får väl... Det kommer nog ta längre tid och kanske slå sig in i ligan på full tid, men det är väl något man får respektera och någonting som man får, jag vet inte, använda som morot istället. Hur trivs du i Milwaukee? Ja, det är bra. Vi har ju varit runt lite städer och det här är väl en av de bättre AL-städerna som jag har förstått. Och det finns lite trevliga ställen, restauranger och sådär, och saker man kan göra här som är rätt roliga och sådär. Så, fin lägenhet, bo några killar i lager runt om där jag bor, så det är bra det, hittills i alla fall.